spelsida från Solna och få direkt snabbt uppspel. Och sen så Martin Palmblad, matchens spel. Fantastiskt att Palmblad går upp här. Och han gör en mer kontakt i fart mot Enbo. Mycket snyggt. Palmblad utan tre poängare den här matchen. Han gjorde 13 poäng varav 10 kommer i andra halvleken. Och som sagt gör på det här spektakulära spelet. Och det betyder också väldigt mycket de här dunkarna. Man ska inte överdriva, men just det här spelet betyder väldigt mycket psykologiskt. Så där är det gången passar.